vara skeptisk handlar inte om att ha rätt. Det handlar om att tänka rätt och att kunna omsätta tankarna. Det går alldeles utmärkt att vara skeptisk och tro på astrologi. Men när man konfronteras med evidensläget är det bara skeptiken som klarar att omvärdera och släppa sina föreställningar. Påståendet "jag känner många skeptiker som tror på homeopati" betyder egentligen bara att det finns många som identifierar sig som skeptiker, förmodligen för att det låter trovärdigt och bra. Det går alldeles utmärkt att vara skeptisk och tro på Gud. Men när man konfronteras med evidensläget är det bara skeptiker som klarar av att omvärdera och släppa sina föreställningar. Påståendet "jag känner många skeptiker som tror på Gud" betyder egentligen bara att det finns många som identifierar sig som skeptiker, inget mer. Just Gud har utrustats med en särstatus inom svensk skeptikerrörelse. Signaturen Pejkwajk frågar sig varför religiös tro och vetenskaplighet skulle utesluta varandra, trots att det inte råder några som helst tvivel om att man har dubbla standarder. En man applicerar när man ska vara skeptisk och tänka rätt, och en som man plockar fram när man funderar på sånt som man av olika skäl vill ska vara sant, som till exempel att Gud finns. På Vetenskap och folkbildningsdebattforum på Facebook så har man till och med gått så långt att man inte tillåter diskussion om föreställningar av religiös karaktär. Jag diskuterar inte ofta på deras Facebook-sida, men jag gör samma övertramp varje gång. Jag tjafsar om religion fast jag vet att det inte är tillåtet här inne. Mina uppriktiga ursäkter, för jag försöker inte provocera våffare. Jag är sympatisör. Men att placera mig framför möjligheten att få diskutera ämnen som har fått religionsstämpeln, det är som att placera ett barn framför en skål med godis. Jag vet, jag har väldigt dålig karaktär. Men det tål att fundera på varför man så gärna tar kampen med till exempel astrologi och homeopati, men inte med dogmer som traditionellt stämplas som religiösa. Först har vi det uppenbara. Många tror på Gud, och ingen gillar att bli ifrågasatt. Det vore självdestruktivt att kritisera Gud. Men sen har vi det politiska motivet. Det är väldigt modernt att göra maktanalyser när någonting ska kritiseras, och många identifierar muslimer som en mer utsatt grupp än vad de själva tillhör. Och det gör att frågan om religion blir politiskt laddad, eftersom Guds existens är en av dogmerna som hålls för sant inom islam. De mest prominenta icke-muslimska kritikerna av islams dogmer uppfattas gärna som klumpiga och ibland rent av främlingsfientliga. Så att tänka rätt är minsann inte speciellt enkelt. Det finns mycket som distraherar. Och om man ska ta med den politiska aspekten, vilket man inte ska, så borde det vara uppenbart att samhället fortfarande underkastar sig religiösa önskemål, vilket gör Gud till en vidskepelse som utgör det största samhällsproblemet. Den naturliga världen låter sig inte påverkas av vad man blir kränkt av, vad man tror, hoppas eller tycker. Och ur ett rent skeptiskt perspektiv så är Gud en grundlös hypotes som saknar förklaringsvärde. Hur ska en skeptiker förhålla sig till något sånt?